Lär dig skriva dialog. Andra avsnittet. Idag ska vi prata om förskjutning. Och vad tusan betyder det? Du kommer få stor nytta av det och jag ska förklara. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi. Som jag sagt förut, för att skriva dialog så behöver du vara intresserad av människor, förstå människor, vilja lyssna på människor. Och har du lyssnat mycket på människor, och på dig själv kanske, så vet du att i en dialog så sitter vi människor med väldigt mycket som vi vill säga, men kanske inte vågar. Eller vi kanske väntar på rätta tillfället att säga det. För det är ju så med oss människor att vi är uppfyllda av massa saker. Vi är uppfyllda av våra intressen. Vi kanske precis har ett nytt intresse som vi vill få ut och vi vill berätta för alla om det här. Men vi vet inte hur vi vågar. Vi kanske bara letar efter rätta tillfället att liksom stoppa in det. Och det här beror ju på vilket sällskap vi är. Jag menar, är vi på en släktmiddag kanske man inte vill prata om sitt spelintresse för trav till exempel. Eller det kanske är så här att man har varit intresserad av någon i rummet som kärleksobjekt och vänta på att det här måste jag prata om för det här ställer mig i bättre dagar eller det här visar att jag är intresserad av honom eller henne. Det finns ett intressant exempel från Lars Åhréns drama Natten i dagens mor där Ricky som är 15 år har samlat massa duvor och haft dem i en bur och mamman irriterar sig på det där. Och det här fyller Ricke med en massa agg. Och helt plötsligt bara säger han, i ett annat sammanhang, när de pratar om något helt annat, så säger han, ja men vadå, skiten försvinner när det regnar. När jag såg den här pjäsen första gången tänkte jag, vad fara pratar han om? Det var inte förrän jag såg den andra gången som jag insåg att, jaha, han kopplar till en grej som hände tidigare. Och just det här, att det kommer någonting ur karaktärerna som de har uppfyllts av, eller som de inte vill säga på en gång och som de har laddat upp för att säga. Det skapar en otrolig realism i en scen och gör dialogen väldigt levande. Det här är ju som på riktigt ju. Nu så ska du få göra en övning för att testa det här själv. Här är början på en dialog mellan X och Y. X har skjutit upp nyheten om att hen har sagt upp sig. Fortsätt på dialogen och se till att X helt plötsligt låter nyheten brisera. Och så ser du vilka konsekvenser den repliken får på resten av dialogen. Jag skulle inte ha beställt den här maten. Konstigt, de brukar ha bra raggmunkar här. Ska vi ta en springnota? Som ni förstår så kan en människa då förskjuta någonting till ett senare tillfälle och det kan handla om stora saker, det kan handla om små saker. Vad ni än använder det här till så kommer det göra den här dialogen väldigt dynamisk. Och det kommer antagligen göra att de andra som är inblandade i den här dialogen lyssnar och får något nytt att förhålla sig till. Gör gärna övningen och skriv det du kommer fram till här nere i kommentarsfältet. Eller mejla mig. Mejladressen står också här nere. Då återstår bara en sak att göra. Att säga lycka till med romanen.